Herr talman! Tack så mycket, statsministern, för ännu en intressant återrapport. Jag vill fördjupa mig lite grann på det ämne som nämndes alldeles nyss lite snabbt, nämligen Kina. Förra veckan, tisdagen den 21 mars, möttes Vladimir Putin och Xi Jinping i Moskva. Faktum är dock att dessa två presidenter har träffats över 40 gånger det senaste decenniet. Men det är naturligtvis särskilt bekymmersamt i dessa tider. För av allt att döma så var det inte direkt någon uppläxning eller allvarssamtal som Kina kom med. På video hör man ett kryptiskt adjö från Xi Jinping med orden: "Det råder förändringar. Förändringar som inte skådats på över 100 år, och vi är de som driver dessa tillsammans." Detta kombinerat med fullt tänkbara vapenaffärer med Ryssland och faktiska förslag om att lätta på de rådande sanktionerna visar att Vladimir Putin och Xi Jinping inte bara har gemensamma fritidsintressen, deras politiska ambitioner är uppenbarligen inte helt utan likhet. Och därför är det heller inte överraskande att Kina som ämne inte undkom rådsmötet som ägde rum bara några dagar efter. Lettlands premiärminister beskrev Xi Jinpings möte med Vladimir Putin som ögonöppnande för Europa. Spaniens premiärminister meddelade att han kommer flyga till Beijing den här veckan med bakgrund av den utvecklingen som vi ser mellan Kina och Ryssland. Och som jag förstod det uttryckte även statsministern viss oro över att Kina kan bistå Ryssland med krigsmateriel. Och min fråga blir därför, vilka slutsatser kan vi dra gällande utvecklingen av EUs attityd till Kina, och mer specifikt då med bakgrund av den senaste tidens händelser? Tack. Tack, statsminister Ulf Kristersson, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Stor, viktig, rätt komplex fråga. Den är värd ett eget seminarium. Vi har 1 minut och 55 sekunder på oss. För det här mötet ska man inte dra för stora slutsatser. Vi vet fortfarande för lite. Kina har en så kallad fredsplan som nog ingen betraktar som en fredsplan. Sen kan man värdera uppfattningen om territoriell integritet som en hoppingivande eller en skräckingivande slutsats. Att de här båda länderna samarbetar en del är alldeles uppenbart. Till vilken grad de gör det också militärt höllt i viss dunkel, även om USA återkommande beskriver att de misstänker att det också levereras vapen. Det man väl kan säga är att det har varit ögonöppnande för EUs länder de senaste åren att Kina går i en riktning som är problematisk. Jag tycker den gamla strategin som säger att vi i vissa områden kan samarbeta, klimat till exempel, på vissa områden är konkurrenter, teknologiutveckling, och på tredje områden är systemrivaler. Vi tänker och tycker alltså helt olika om hur världen bör vara beskaffad. Jag skulle våga drista mig och säga att den tredje delen av detta blir allt tyngre. Ryssland och Kina förenas ju nu i liksom en syn på världen uppdelade intressesfärer där länder i praktiken ska lyda under deras uppfattning om hur grannskapet ska se ut. Så allt det här är mycket problematiskt. Jag vågar inte dra några långtgående slutsatser just nu. Som jag sa i min inledning så det finns nog ingen som talar för att Kina i grund och botten är speciellt förtjust i det här kriget. Kina vill ha rätt lite inblandning från andra länder överhuvudtaget, även där andra länder bör vara inblandade för att slåss för demokrati. Samtidigt finns det ju ingenting som talar för att de vill att Ryssland ska helt enkelt förlora och lämna och låta Ukraina själv välja sin väg framåt. Så att jag tror att juryn är ute fortfarande, skulle jag säga, men att vi har starka skäl att vara bekymrade över Kina är uppenbart. Tack. Tack. Leonid Jurkovski, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman, och tack statsministern för svaret. Mycket intressanta reflektioner. Och då lite med bakgrund av just detta som ni sades, att Rysslands krig mot Ukraina kan eventuellt vara ett referensprojekt för Kina, är någonting som man talar om, och att Kina går i en problematisk riktning. Finns det då några konkreta åtgärder som i alla fall kan ha diskuterats, såsom planer på minskat beroende av kinesiska råvaror, eller möjligtvis tvärtom att man vill gå närmare Kina för att undvika en fortsatt negativ utveckling i så fall? Oavsett så kommer det sannolikt finnas anledning att återkomma till ämnet. Tack. Tack, statsminister Ulf Kristersson, Moderaterna. Varsågod. Ja, tack, herr talman. Ja, absolut, utan en sekunds tvekan. Och det här är ju en central del, både när det gäller kritiska råmaterialakten, vad heter det på svenska?
jag tror att kammaren vet vad jag menar, men också en del av det amerikanska initiativet till Inflation Reduction Act, det är att göra sig mindre beroende av Kina som leverantör i helt centrala teknologier och råvaror. Det gäller Europa också i mycket hög grad. Det är också själva andemeningen bakom det som Sverige nu äntligen inför. Bättre sent än aldrig, det vill säga investeringsscreeningar där man tittar på vilka investeringar i tjänst, i infrastruktur eller i företag som kan ha påverka nationella säkerhetsintressen som vi ska acceptera helt enkelt. Där får vi nu äntligen på plats ett regelverk också i Sverige, precis som många andra europeiska länder.